helgen anordnas en stor festival- och kärleksmanifestation här i Stockholm med en rad kända artister. Let's Make Love Great Again. Och en av dem som är med är ingen mindre än Maxida Märak. Välkommen. Tack. Varför är den här manifestationen så viktig för dig? Jag tycker att allt som har fina och bra kärleksbudskap är extra viktigt nu, kanske. På vilket sätt? Ja. Jag tycker att vi lever i ett samhälle som har blivit allt kallare på många sätt. Och många högervindar som blåser. Att det krävs en motståndsrörelse på alla plattformar, helt enkelt. Mm. På vilket sätt har du märkt det här själv? Högervindarna? Nej, jag tänkte kanske mer högervindarna eller sånt som du inte tycker är bra. Nej, men jag tycker jag märker det bland gemene man. Alltså, det är mycket som håller på att bli neutraliserat som man inte ska aldrig någonsin neutralisera. Det är mycket rasism och nazism i vår vardag idag som folk släpper igenom. Och det märks ju definitivt. Jag har vänner som inte vågar gå på stan längre och som inte känner sig trygga och vara på offentliga platser. Eller platser där det inte är jättemycket folk. Men det är en annan ton i rösten på folk och jag tycker det är obehagligt. Och det här rör sig både i den verkliga världen och i den digitala världen. Ser du samma strömningar oavsett var man befinner sig? Det gör jag. Mm. Din egen erfarenhet, ett ämne som går lite igenom den här morgonen i näthat. Dina egna erfarenheter av det, vad är det? När jag har utstått ganska mycket näthat har jag gjort faktiskt i mina dagar. Du har tagit väldigt mycket ställning, bland annat för samerna. Och fått då konsekvenser av det. Är det din tydlighet eller ditt ställningstagande som har utlöst de här reaktionerna, tror du? Jag tror att det är provocerande med folk som faktiskt inte vänder kappan efter vinden på någon front. Liksom. Och jag är väldigt hård och ganska radikal. Och jag tror att alltså i Sverige så är det inte jättevanligt att vara så radikal faktiskt. Utan man ska gärna... Man tycker åt ett håll, men man vågar inte säga sin åsikt fullt ut alltid. Nej, jag tycker att jag är ganska duktig på att säga min åsikt fullt ut. Och det triggar ju igång folk. Vi lever också i ett klimat där alla har något slags sjukligt behov av att recensera allting. Och måste uttrycka sig även om det är dåligt. Min mamma sa alltid när jag var liten att om du inte har något bra att säga ska du hålla tyst. Liksom. Men det blir nästan så tvärtom klimat idag. Och vad får du den här kraften ifrån? För spontant känns det som att det skulle kunna kosta på ganska rejält och orka vara så här tydlig och, som du säger, hård. Det gör det. Det kostar på. Hur märks det? Du blir ensam på många sätt. Alltså jag har ju varit... Eller först ska jag säga varför man gör det här, för att jag tycker att det saknas. Så att då vill man själv kanske fylla det tomrummet på något sätt. Men konsekvensen blir ju att speciellt om du kommer från ett litet samhälle, jag är från Jokkmokk och har mina fötter i två olika världar, men där blir det ju väldigt lätt utfryst ur ett, alltså det kan ju vara socialt självmord att ta ställning när majoriteten inte tycker som du. I den ort som du kommer ifrån? Definitivt, och där är inte jag ensam. Det spelar ingen roll om det är Jokkmokk eller om det är nere i Värmland någonstans eller Skåne, men det blir väldigt tydligt när man kommer från mindre ställen att det är så stora dysfunktionella skolklasser att går du mot strömmen så är konsekvensen att du blir utfryst, liksom socialt utfryst. Och musiken då, som plattform för att göra någonting åt det här, hur landade du den? Jag tycker att om man har mer makt än den vanliga människan, än gemene man, då har man också ett större samhällsansvar. Jag tycker det. Och jag vet att jag har en plattform, jag når ut till en stor grupp av människor och kan påverka. Det är ju liksom hela tiden mitt mål att påverka folk. Liksom. Och då är det, det är fan mitt ansvar alltså, att jag ska vara insatt i vårt samhälle, hur saker och ting ser ut. För att vi lever i en tid idag där sociala medier styr så otroligt mycket. Mm. Det har gått fort, liksom, den skiftningen. Att jag tycker ska man ha fördelar av att ha en sån stor och bred plattform, då måste man också ta sitt ansvar för det. Liksom. Annars var det den här starka övertygelsen som gjorde att du blev artist också? Som så att säga, ledde dig in på den vägen? Eller fanns den där av andra skäl? Ditt intresse för musik, text? Ja, men för det måste man ju också lära. Vissa vill gärna
sätta mig i ett fack som politisk artist. Liksom. Men jag är också artist, producent, för att jag älskar hiphop, för att jag älskar feta beats. Jag vill få folk att dansa, du vet. Så att jag blev ju inte artist för att jag ville driva en politik. Sen att det lätt går hand i hand med varandra, det har ju kommit per automatik. Liksom. Det är för att man ventilerar sina tankar ofta genom sitt konstnärsuttryck. Liksom. Du ska alldeles strax framföra en av dina flera stora hits, Vill du se en stjärna, som ju har vadå, ett halvt sekel drygt på nacken, Sara Leanders, en klassiker. Jag tror det är 1929. Den håller än. Varför är den här låten aktuell än idag? Även om du har ju uppdaterat den, får man ju säga. Men vad skulle du säga gör att den så att säga håller? Alltså den håller ju för att det är så här, kan vi säga, ett praktexempel på att det går lite jävla långsamt, utvecklingen, när jag står och sjunger en låt, en remake av en låt som känns lika aktuell idag som 1929 för kvinnor. Det är ju fan sorgligt alltså. På vilket sätt? Nej, men det är sorgligt därför att det är helt, har vi inte kommit längre liksom. Samtidigt som det också finns något väldigt vackert i, för jag tror att min generation kan ofta tro att det är typ vi som har uppfunnit feminismen. Och vi som uppfunnit så här, åh, nu ska vi göra revolution. Och man bara, men vet ni hur många generationer innan oss som har så här banat väg? Och det känns ändå, det känns väldigt fint att på något sätt kunna lyfta en äldre generation. Att så här, vi fortsätter kampen in i den här tiden nu. Och vi måste ge det här vidare till våra barn också. Så att... Vad skulle kunna vara en rimlig målbild då för dig att åstadkomma i de här frågorna? Om du sätter någon sorts mål, vad du hoppas åstadkomma? I vilka frågor? Den fråga som du just beskrev. Feminismen. Att det rör sig för långsamt, för uppfarten. Att det rör sig för långsamt. Ja, här igen, var radikal. Alltså, vi är så jävla fega. Jag säger bara, på vissa ställen kvotering, ska det vara så svårt? Liksom? Så här, sluta hålla på och giddra och tro att det kommer av sig självt. För då hade du gjort det redan. Alltså, vi kämpar redan emot vind. Det finns ju hur mycket människor som helst som kämpar för feminism. Och ändå går det så långsamt. Och det är för att vi är för fega och för lata och för att vi går alldeles för sällan in och ändrar i lagar och regler. Och då skulle nog ändå många säga att Sverige har ändå kommit längre än många andra länder. Ja, då ser vi hur världen ser ut, om vi säger så. Mm. Så du är avvaktande positivt att det kan bli bättre, eller är du pessimist? Det måste bli bättre. Och jag tror ju på att vi har en jävligt stark generation, alltså min dotters generation tror jag kan bli riktiga krigare alltså. Så att det, och man måste vara hoppfull, annars så har ju den andra sidan vunnit redan. Man måste vara hoppfull. Kul att ha dig här, Maxida. Nu ska du få framföra din stora hit. Tack så mycket.